Middagen med Micke Nyström. Efter 7 år i kocklandslaget vet jag hur jag jobbar med dåliga knivar. De har dåligt fäste. Man får kramp i handen. Och man spenderar onödig tid i köket när maten ska vara klar fort. Pappa, nu är maten klar! Och sist men inte minst, de slits väldigt lätt. Vi ska ni känna igen er? Då är jag, Micke Nyström. Lösningen, metoden, sättet. Powerknife. Den är snabb. Den är smidig. Den kommer underlätta ditt köksarbete. Garanterat. Här ser du Micke använder kniven problemfritt och med perfekt skarpa. Så trodde att detta var dyrt, men för bara 8-9 kronor får du Powerknife. Big power för det där köttstycket. Juniorkniven med flexibiliteten. Och även slipsharpen för det bästa skarpheten. Även Mickes bok. Micke, mästaren i köket. Du hörde rätt. Jag upprepar. Powerknife. Mickes bok. Micke, mästaren i köket. Big Power. Slip Sharper. Och även Junior. Men vänta. Micke har en överraskning. Det stämmer. Micke har en överraskning. Är du den första som ringer så slänger med Micke Samurai Svärd. Jag heter Micke Nyström och jag är bäst.